Ja, Linus, det var en minst sagt svängig match där ute mot Panther, men till slut så grejer vi det. 4-3, vad har du att säga om matchen? Ja, nej, men det, jag tycker vi kom ut starkt i första där då. Och sen får de sina kassar där i mittperioden. Jag tycker i tredje så tycker jag ändå vi styr upp det på ett bra sätt tycker jag. Och vi tar vara på våra chanser där nere. Och sen missar vi några minuter där då, men... jag såg i alla fall sista två kassarna och nej, men det var bra strutar. Ja, vad hände där i tredje egentligen? Du fick gå av och du har ett litet märke på halsen kan man ju säga. Ja, nej, men jag fick väl upp någon skridsko här tror jag. Men det var bara ytligt som tur var, så de limmade ihop det och satte lite plåster på det. Inte ens någon sting? Nej. Vad tänkte ni annars där? Ni tog ledningen där i tredje med 3-2, men kort efteråt så kunde de kvittera. Hur tungt var det? Ja, nej, men det var väl lite surt, självklart. Speciellt när det kom så tätt in på där. Då, men jag tycker vi visar bra karaktär och går upp och gör 4-3 strax efter. Då. Och sen tycker jag vi stänger ner det ganska bra där i slutet. Så det har ju skönt varit att stänga en sån här ändå så pass jämn match som det var. Nej, men det är ju tyvärr torskat lite så här udda målsförluster nu. Så det var ju skönt att få dra längsta strået den här gången. Och sen kan vi bygga vidare och försöka gå för tredje raka nu nere i Oskarshamn då. Ja, vi har ju två raka segrar nu och det var ju emot två topplag. Är det just topplagen som passar oss bättre? Oj, bra fråga. Jag vet faktiskt inte vad det beror på då. Men det är väl bra att kunna slå dem också och visa att vi kan vara med och slåss där uppe. Att vi bara måste jobba oss upp till topp 8 först då. Du nämnde att det är Oskarshamn härnäst. Det är om 5 dagar. Ska det bli skönt med lite vila? Ja, eller vila. Imorgon tror jag vi är lediga. Sen rullar vi vidare på måndag med träning som vanligt. Sen blir det en otroligt rolig match där nere, tror jag. Och hur firar man den här segern? Är det klassiskt fredagsmys som gäller? Ja, jag kan inte svara för de andra. Men jag ska nog åka hem och lägga mig på soffan och kolla en rulla eller något. Får se. Har inte bestämt mig. Det låter bra. Stort tack för ikväll. Tack.